Ja, god dag och hjärtligt välkommen som sagt till den här uppdateringen med Skagen Fokus. Det är jag tillsammans med David Harris som vanligt som presenterar fonden. Och den här presentationen kommer fokusera lite kring vad vi ser på denna bild. Det vill säga det här ordet som dyker upp överallt när ni slår på era radioapparater eller tv-apparater eller läser de lokala finansnyheterna. Ordet recession nämligen, där det utmålas en väldigt mörk bild av finansmarknader framöver. Och vi kommer lite grann i den här presentationen titta på, finns det några ljusglimtar? Är det verkligen så här mörkt som man kan tro där ute? Och titeln antyder också här, där det står value foes, alltså fiender till så kallade value-investeringar som vi driver med i Skagen Fokus, har blivit vänner i många fall. Så det här finns väldigt många positiva aspekter kring det som sker i dagens finansmarknad kring just värdeinvesteringar som vi såklart driver med. Vi kommer även titta på ett antal nya investeringscase och hur portföljen är konstruerad för närvarande. Så bara för att inte glömma vad vi driver med på Skagen Fokus. Ni vet ju att vi letar efter de undervärderade och oupptäckta pärlorna. De aktierna som blivit oförtjänt allt för billiga. Som handlar till en substantiell rabatt, vad vi kan konstatera är ett riktigt värde på aktien utan att ta hänsyn till allt för optimistiska växtantaganden där ute som finns oftast bland analytiker och bland vissa investerare kollektiv. Det är intressant att notera att de innehav som gått in i fond nu på sistone är just växtinnehav, men vi köper dessa innehav på en nivå där vi icke betalar ett öre för växten. Vi betalar inte ens för nuvarande earnings power i de här innehav vi kommer att titta på. Och det är några amerikanska innehav och några Europa som nu, där investeringsuniverset har blivit bredare för oss i den här korrektionen i aktiemarknaden. Och här har vi då fått access till sektorer som vi icke har kunnat röra tidigare på grund av att prislappen var för hög. Men nu har vi både i konsumentsektor och i teknologisektor kunnat se prislappar som rimmar med vad vi ser en skicklig uppsida på 2-3 års normaliserad intjäning. Så vi går vidare i prestationen, så bara för att ta ett litet ord om det med våra konträra investorer som vi då säger oss vara förstås i Skagen Fokus. Det innebär att man går mot ström, man tänker på egen hand. Vi sitter inte med i det här finansiella flödet. Och den här kvoteringen här ner till, vi hade egentligen en annan tidigare, men nu har vi funnit en som vi ville visa för er som kommer från Howard Marks, en väldigt välrenominerad gammal value-investerare. Och han talar om det här med investment herd, när den här skocken av investerare rör sig exakt åt samma håll under en allt för lång tid och under dessa specifika förhållanden skapas möjligheter för konträra investorer som oss själva att ta en motsatt position. Och det jag vill poängtera med den här bilden är att numera utgör inte investment herd bara en retail-investerare, grupp av retail-investerare eller dylikt. Nu är det maskiner, det är robotar, det är kvantfonder, det är triljoner av dollar som styrs av datorer där ute. Jag vet inte ens hur mycket av daglig handel på börs som är av dessa maskiner, men det är en betydande andel. Det gör att den här effekten förstärks, men det skapar också ytterligare möjligheter för en fond som Skagen Fokus att gå emot dessa rörelser då vi är common sense. Vi är lite grann up against these machines om du förstår vad jag menar. Och vi är ju en common sense, sunt förnuftfond i termer av pris vad vi jagar. Så det var en intressant förlängning av den här kvoteringen egentligen om man läser den. Så tittar vi på hur det ser ut där ute. Vad är det då som är de här mörka molnen som vi talar om i recession? Jo, om vi inte redan är i en recession, vilket tekniskt sett USA faktiskt redan är med två negativa kvartal i rad med negativ tillväxt, så är det då konsumentrecession som är det stora hotet, ett av de stora hoten. Och här ser vi då consumer confidence indikatorn, det vill säga hur bra mår konsumenten i de här olika regionerna ute i världen. Och vi ser en synkroniserad nedgång som är på samma nivå i den här indikatorn som vi icke har sett sedan finanskrisen 2008-2009. Det intressanta är dock att det här har varit temat väldigt länge i aktiemarknaden. Och på väldigt många håll känner man till att det är elektricitetspriser på högsta nivåer, det är oljepriser på högsta nivåer.
Det är en skenande matinflation och så vidare. Och det här har tagits höjd för i värderingar där ute. Vi ser att konsumentrelaterade aktier är ner i många fall mellan 60-70% bara i år. Sen topparna i slutet på 2021. Så att den här dynamiken vi ser med att konsumenten har en försvagad position, det är icke något som har gått marknaden förbi, utan faktiskt tror vi är inprisat i många olika håll och kanter på global aktiemarknad, skapar möjligheter för oss att titta på den här typen av namn. Ett annat orosmoment är gaspriserna, i synnerhet i Europa såklart, David. Ja, precis. Jag tror inte det har gått någon förbi att vi har en energikris i Europa som drabbat oss väldigt kraftigt under sommaren. Och ni har två grafer framför er. De ser något avancerade ut. Men det de försöker illustrera i är, så att säga, om vi tittar på den vänstra grafen, förändringen i förväntan, futureskurvan på gaspriserna i Europa. Och ni ser den blåa linjen symboliserar den tidigare förväntan som sedan ändrades till den gula linjen. Det vill säga alltså en enorm förändring och ett mycket högre pris. Och på höger sida så ser ni olika scenarier för Europas förmåga att fylla sina, så att säga, gas storages inför vintern som kommer utifrån olika scenarier och saker som kan hända här. Så det har skapat en enorm osäkerhet som såklart har reflekterats i marknaden, och det har slagit väldigt brett i och med att läget har varit så osäkert. Om vi tar ett exempel i portföljen så har vi till exempel Wienerberger som producerar byggnadskomponenter, ett österrikiskt bolag. Men också producerar infrastrukturlösningar. Det här är ett sällskap med ett fantastiskt management team som inför den här krisen, alltså innan det, de låser in sina, så att säga, energi- och gaspriser i förkant, en del av deras strategi. Så de hamnar teoretiskt sett i ett väldigt gynnsamt läge här, då de har liksom låst in sin kostnad, vet vad den är. Men trots det har en aktie som Wienerberger fallit, därför att det är en sån enorm oro. Går vi in i en ransonering i Europa så kanske inte såna här så kallade hedgar gäller längre. Det blir force majeure. Så att det här har skapat en enorm osäkerhet, men som till mycket ligger redan reflekterat i priset och också skapat fantastiska möjligheter på sina håll som vi återkommer till. Och en annan väldigt viktig faktor då som är, och kanske den absolut viktigaste av alla om man tittar på lite översikt på finansiella marknader, oavsett om det är obligationer eller aktier, så handlar det om inflationen och hur den har stegrats, vilket vi också har talat om att det har funnits en klar risk för det under längre tid, vilket vi blev sannspådda i, men på ett sätt som kanske har blivit allt mer dramatiskt än till och med vi hade kunnat tro. Där du har sett nivåer i USA såklart. Det här visar den amerikanska konsumentprisindexen och producentprisindexen förändringen i årlig takt. Och den har ju då gått upp mot en 8% i nivå i den här konsumentpriskorgen. Om man tittar på hur den har förändrats year over year. Men det intressanta är alltid hur det här sekventiella förändras. Det vill säga, vad är takten i förändringen, och takten i förändringen har vi nu börjat se faktiskt falla, både producentpriser och konsumentpriser. Återstår att se om det här är ihållande, men det finns ett scenario som inte ska underskattas, att man nu ser att ekonomierna försvagas, inflationen faktiskt rent matematiskt får även svårt att stiga på samma takt, det är möjligt att den ligger kvar på en hög nivå. I ett läge då centralbankerna kanske någon gång under 2023, närmare 2024 tror vissa faktiskt tar tillbaks vissa av de här höjningarna för att stimulera ekonomin igen. Det är inget osannolikt scenario. Det här kommer marknaden ställa in sig på någonstans 6-9 månader innan det faktiskt sker. Och såklart, det skapar ju förutsättningar för en helt ny börscykel som vi nu ska ha ögonen på. Snarare än den miljö vi absolut just nu är inne i, som vi alla vet är någorlunda inprisad i stora delar av aktiemarknaden. Så att det här är ett positivt tecken om det här skulle hålla i sig såklart över tid och extremt viktigt för aktier och obligationer såklart. Ja,
Och tittar vi i USA så har några av de här orosmolnen såklart skapat en korrektion på aktiemarknaden, framför allt i teknologisektorn, och där vi har sett tidigare väldigt höga värderingar som har kommit av på ett dramatiskt sätt. Kan det se ut som när vi tittar på den vänstra grafen som är EV to sales för några av de här sällskapen. Det har också skapat väldigt attraktiva möjligheter som vi återkommer till snart. Men sett till ett längre perspektiv, och justerar man den här värderingsgrafen rent cykliskt och använder ett så kallat PE, så ser vi att även om det framstår som ganska dramatiskt, så är värderingarna fortsatt relativt höga och har så att säga en bit kvar ner för att komma till sitt medelvärde. Och det gör att när vi tittar globalt sett, där vi har möjligheter att investera i Skagen Focus, vi har ju möjlighet att investera globalt, så finner vi fortsatt ännu större rabatter på andra ställen i USA, vilket förklarar varför portföljen ser ut som den gör. Vi finner väldigt attraktiva möjligheter i Korea, i Mexiko, men också Japan på sina håll, där värderingarna fortsatt är ännu mer attraktiva. Men också när det gäller industriella metaller har vi en del av i portföljen och ser väldigt attraktiva värderingar där. Även om vi har en försvagning på efterfrågan och så att säga kortsiktigt, så har faktiskt ingenting hänt på utbudssidan, där vi tror att vissa av de här metallerna är kritiskt avgörande för att möjliggöra en grön transition som vi alla hoppas på. Så ser attraktiva möjligheter där. Ja, bara för att titta lite grann då, försöka svara på den här frågan. Är det bara så kallad doom and gloom där ute? Nej, det är det faktiskt inte, och speciellt inte för värdeinvesteringar som vi bedömer det. Vi vet att de här ultralåga räntenivåerna som vi har sett under väldigt lång tid är nu borta. De kommer icke tillbaks i närtid. Det här gör att man fokuserar mer på närliggande intjäning i olika sällskaper. Man väljer att inte ta lika allvarligt på intjäning långt fram i tiden. Och det här gör att, och det är exakt det Skagen Fokus handlar om, att finna sällskapen med hög nuvarande eller bekräftad earnings yield så att säga. Det här gör också att man fokuserar mer på fysiska tillgångar i balansräkningen istället för så kallade intangibles eller immateriella tillgångar, som man nu prissätter betydligt mera effektivt skulle jag vilja påstå efter senaste tidens nedgång i teknologisektorn. På makrofronten så har du också att man kan börja tala kring att det finns ett slut på den här höjningscykeln från centralbankerna, samtidigt som de här supply chain, alltså de här transportkedjor och annat som har besvärats sedan covid, också visar tecken på att det här börjar lösa ut sig på sina håll. Så har man en 2 till 3 års horisont på aktiemarknaden härifrån, så ser det väldigt intressant ut, och vårt univers har de facto ökat upp sig. Så nu kan vi accessa nästintill alla sektorer på aktiemarknaden. Tidigare var många för dyra, men nu har vi en mycket mer balanserad bild. Och det här visar sig då i de två nästkommande investeringscase som jag tänkte nämna för er här, som är nya i fonden. Ja, vi ska först titta på den här, och det är bara hur det sett ut då mellan värde och tillväxt i över tid. Det här är sedan 1975, och vi ser då att det här lilla upphoppet vi hade här från 2020 och framåt reverseras under sommaren. Men vi ser fortsatt att det finns en betydande uppsida och normaliseringspotential för värdeinvesteringar jämfört med så kallade växtinvesteringar, vilket också då bekräftar lite grann den vy som vi tidigare beskrev här. Så att det här ger ju en positiv bild av den delen av aktiemarknaden som vi fokuserar på. Och för att återkomma då till de här nya casen. Ni känner säkert till ett av de här, och kanske till och med känner till båda två. Vem vet? Men Levi's känner ju alla till och har säkert burit ett par någon gång i sin livstid. Och det här är ju en odiskutabel ledare. Ett extremt starkt varumärke. Brukar oftast komma just efter Nike och Adidas. Där har du Levi's i varumärkeskännedom hos konsument. Den här aktien har gått av från långt över $30 till ungefär $16, där vi räknade på den. Vi har följt den ett tag och kunde, hur vi än vred och vände på saker och ting, icke förstå hur den kunde handla så billigt. Ungefär 10 gånger sin egen intjäning, nuvarande intjäning. Och då ska vi komma ihåg att Levi's är ett växtföretag. De växer med en strategi som kanske är lite okonventionell. Det här är ett bolag som växer sin fysiska storebase, alltså sina fysiska butiker de facto, snarare än online, som är en ganska liten del av Levi's.
och dra nytta av att kommersiella lokaler på sina håll har blivit väldigt billiga när andra har lämnat och öppna på väldigt fina lägen. De använder också sitt starka varumärke för att ta sig in i nya kategorier. De är global ledare på jeans, men de kommer också ta sig in i women's, i tops och yoga och så vidare. Och det här tror vi är en underskattad parameter i Levi's-caset när de växer sin verksamhet på det här sättet. Väldigt god balansräkning, god kapitalallokering, köper tillbaks mängder av sina aktier på rätt nivåer. Och vi har då en uppsida i Levi's härifrån på 2-3 års sikt. Vi förstår att det kommer bli i närtid lite stökigt såklart. Men på 2-3 år har vi en uppsida på 60% i Levi's aktiepris som är listad i USA. Vi har även köpt in oss i teknologisektorn. Och vi har ju sedan tidigare Ubisoft. Det här är vårt andra innehav då som vi har kommit oss in i. Som är den globala ledaren på cybersäkerhet på konsumentledet. De är alltså inte inblandade mot så att säga, enterprises eller företagsskydd, utan det här är enkom mot enskilda konsumenter och är världsledande på den typen av virusskydd och brandväggar till de här typen av datorer. De har tidigare haft ett namn som heter Symantec som kanske fler känner till. De har bytt namn till Norton LifeLock i samband med ett antal uppköp som gjordes. Nu nyligen köpte de även upp Avast som är en så kallad freemium-modell. Där du kanske har en 30-40 miljoner users, men bara 5 miljoner av dessa kanske är betalande. Vilket gör att, men du får ändå en väldigt stor global räckvidd genom den här acquisition. Och de jobbar ju såklart med att få upp den här andelen som betalar. Och det är en väldigt attraktiv annuitetsprofil på intäkter och intjäning. Som vi köper in på 11 gånger earnings power för Norton LifeLock som vi uppfattar som extremt billigt. Här har vi en uppsida på 60% knappt på 2-3 års sikt. Och den är nu för närvarande 1,5% av fond. Så två exempel som vi nu har kunnat hitta rätt prislapp på äntligen. Vad gäller de här som vi tror mycket på 2-3 års sikt. Precis, och som båda är listade i USA. Både så jag tror inte att det går någon förbi att vi har en prisdriven strategi. Vi köper endast in innehav till portföljen med kraftig rabatt. Och vi kan identifiera den här rabatten som vi har pratat om tidigare via olika typer. Det vi kallar inom vårt värdespektrum. Och det är intressant att många av de casen som kommer in nu, senast Levi's och Norton kommer in inom det vi kallar för economic return value. Det här är alltså sällskap som har en komparativa fördelar. De har en så att säga vallgrav runt omkring sin business som möjliggör en högre intjäning och som vi uppfattar att marknaden inte alls har en förmåga att prisa in korrekt just nu. Så att det ni ser framför er nu är så att säga olika sätt att angripa prisdriven filosofi. Man kan identifiera det här på olika sätt och ni ser ett axplock från portföljen, inte hela portföljen, men för att visa på att vi också diversifierar inom vårt sätt att identifiera rabatten. Går vi vidare så talade vi tidigare om möjligheter som har uppstått i Europa. Och där har vi också adderat två nya innehav. Det första är Viscofan. Det är kanske inte så många som känner till det, men jag är ganska övertygad om att de flesta av er känner till deras produkter ganska väl. Viscofan är världsledande på att tillverka det man på svensk säger korvskinn. Jag förstår på norsk är det alltså pölseskinn. Skinnet som är runt omkring pölsen och korven som håller ihop köttet där inne. Tidigare så har det här traditionellt sett alltid tillverkats av det man kallar för tarmar, så att säga, från djur. Men det finns en växande trend att byta ut det här mot artificiellt och syntetiskt skinn. Och det är det Viscofan tillhandahåller till sina kunder som i stort sett är matvaruproducenter. De är marknadsledaren på det här. De är två gånger större än sin största konkurrent. Och de är då väldigt väl positionerade att följa med i den här trenden. Där man byter ut från så att säga, traditionell tarmskinn mot syntetiskt skinn. Det här har flera fördelar. Dels är det betydligt mer kostnadseffektivt. Deras produkt utgör en ganska låg kostnad för kunden. Men en väldigt viktig komponent för att kvalitetssäkra produkten.
De har en ny strategisk plan. De har en ambitiös agenda för tillväxtmöjligheter, vilket vi alls inte betalar för. Det är alltså en aktie som i samband med den här korrektionen vi har sett i Europa kommit ner till väldigt attraktiva nivåer. Vi har följt den här affärsmodellen under en längre tid, men den har aldrig kunnat handla i den här så att säga price rangen som vi fick en möjlighet att komma oss in på nu. Det är ett management med ganska bra historik för att skapa värde, stark balansräkning, starka kassaflöden. Så den kom in i fonden här i början på sommaren och har haft en ganska stark utveckling redan sedan dess. Så 2,5% av fonden. Ett annat innehav är noterat i Tyskland och kallas för Compo Group. Compo Group tillhandahåller teknologi och lösningar för healthcare-sektorn. Och det är framförallt olika typer av CRM-system. System för att hantera kunddata, bokningar för läkare. Och den absolut största delen av kunderna utgörs av så att säga, tyska kliniker, läkarmottagning. Och återigen här har vi ett sånt här fall där produkten utgör en väldigt låg del av de här klinikernas kostnad. Men den är kritisk, den är viktig när det gäller datahanteringen. Det är inte någonting som de här doktorerna generellt sett vill lägga massa tid på. Man vill bara att det ska fungera och man är inte så benägen att byta. Så det finns en stark pricing power här tror vi. Man är exponerad mot digitalisering. Man har kommit betydligt längre i Norden inom sjukvården för det jämfört med Tyskland när det gäller liksom digitala lösningar. Vi har också möjliggörande via deras system då, till exempel att träffa en läkare via internet istället och göra det på ett säkert sätt. Så att den typen av lösningar har vi via Compo Group, också ett bolag som aldrig har hamnat i den price rangen som vi såg i somras och där har vi tagit vara på möjligheten och tagit en position. Ja, ska vara kort här för att spara tid, men det är ändå viktigt att highlighta att vi har levt i en tid med pandemi och det har varit svårt att träffa många bolag. Det går att göra väldigt mycket online så som vi gör nu, men det finns ändå ett särskilt värde att träffa så att säga i verkligheten. Vi hade möjlighet nyligen att åka till Sydkorea och har en stor del av portföljen exponerad dit och kom hem med överlag väldigt positiva takeaways och starkare conviction i vissa namn, framförallt när det gäller kapitalallokering. Ja, vi kan ju tillägga att Korea utgör cirka 15% totalt av portföljen, fortsatt primärt inom olika typer av finansbolag som handlar extremt billigt mot vad vi bedömer är en rättvis nivå fortsatt, så är det väldigt intressant ut apropå var man finner värde någonstans i global aktiemarknad. Tittar vi på hur det ser ut i fondens avkastning så har vi då tidigare visat den här grafen där vi jämför fondens utveckling från pandemibotten och varför det gjorde därför att vi tror att här startades en ny investeringscykel. Här grundlades den nya investeringsmiljön i termer av inflationstryck, i termer av problem med transportkedjor, då har du problem att hitta personal i rätt sektorer, på rätt plats, vid rätt tidpunkt och så vidare. Så det vänder upp och ner på investeringskartan och det är väl det nu vi ser förlängningen på som är såklart förstärktes väldigt mycket av kriget i Ryssland och eller kriget i Ukraina som drev på med en råvaruinflation på toppen av det här. Men hur som så har fonden avkastat då betydligt över ett världsindex och även betydligt över ett så kallat värde i värdeindex, vilket vi är väldigt stolta över. Och den går som sagt då mot ett ganska starkt treårsrekord här snart då fonden. Så vi har ju full fokus på att hålla i det här såklart slutet av år här. Och tittar vi på fonden i år, hur ser det ut? Jo, vi har, här visar vi logotyperna på vinnarna och förlorarna hittills i år. De största vinnarna har ett samband med kriget skulle jag vilja säga, där både K+S och Vale fick en enorm positiv resa på grund av det som skedde av det tragiska krigsutbrottet där potashpriserna i K+S fall rusade där. Konkurrensen sitter i Vitryssland och även i Ukraina där utbudet ströps. Vale är ju en av världens största nickelproducenter i Indonesien. Och här gick ju också nickelpriset oerhört starkt vilket gjorde att de här två aktierna sköt upp mot våra prismål och gick således ur portföljen. Commerzbank har varit väldigt god för oss. Vi tog mycket vinst i början på året i Commerzbank. Fortfarande kvar på en liten nivå.
men har gett ett betydande bidrag. Det ser väldigt intressant ut fortsatt i en normaliserad miljö. Svagaste aktierna har varit Autoparts, producenten, bildelsproducenten Faurecia. Cascades, som vi har nämnt tidigare i möten, har haft det tufft på grund av förseningar av produktionslinjer och även en högre CapEx-nivå överlag, inflation i kostnaderna på utbyggnad av verksamheten. Och Fortuna Silver har plågats av lägre silver- och guldpriser på slutet här. Totalt sett i kronor står det här då, det är svenska kronor, så har fonden varit ner 3-3,5% cirkus. I norska kronor är det väl något mer, givet hur starkt den har varit på sistone här. Ja, vi har nämnt ganska mycket, men när vi tittar på själva förändringar i fonden så har vi varit ganska aktiva under den här perioden utifrån de rörelser som har funnits på marknaden, de möjligheter som har uppstått. Så vi har varit ganska aktiva, tagit in fyra nya innehav, ökat i där vi ser exceptionella möjligheter, framför allt i food retailen, Albertsons i USA, men också det franska speltillverkaren Ubisoft, som handlat på en extremt billig nivå i förhållande till deras potential kassaflödesmässigt sett utåt. Och dessutom så får vi en gratis option här, att vi tror att det här är en av få så att säga aktörer kvar som skulle kunna bli uttagen inom spelsektorn. Och det finns en hel del intresse där om man tittar generellt i industrin. Vi har även sålt ut Graphtech på grund av att vi har minskat vår så att säga cykliska exponering i portföljen i EMD, och att vi också har fått en försvagning av katalysatorerna i det caset. Så vi ser bättre möjligheter på andra ställen. Sålt ut Olles på sitt price target, och också på Lincoln National har vi sålt ut på grund av att vi inte såg mycket av så att säga investeringstesen spela ut. Och där har vi en sån tumregel att när det går 3 år och vi inte ser någonting, då cyklar vi in i andra idéer för att inte bli kvar i så kallade value traps. Och skalat ner idéer som vi har nämnt tidigare, det är framför allt Autoparts och case där vi upplever en viss svaghet och ser bättre risk-reward på andra platser. Tittar vi på kompositionen av fonden så som den ser ut nu, så ser vi att vi har, som vi har varit inne på i tidigare presentationer, breddat portföljen lite, och därmed har koncentrationen i topp 10 gått ner. Vi kan också se att en stor del av portföljen, 80%, är exponerat mot små och medelstora sällskap. Men det som är mest slående är uppsidan, den vägda uppsidan för portföljen som vi ser nu, 70% till våra prismål. Och det här är nivåer som vi inte riktigt sett sedan pandemins botten, som vi tycker är väldigt attraktivt, och överlag en väldigt attraktiv värderad portfölj som är fräsch med många nya innehav sett till man jämför med ett år sedan. Ja, bara för att kort kommentera, de här förändringarna i portföljen har syftat mycket till också att ta ner bolag som har en högre än genomsnittlig belåning i sin balansräkning när vi går in i den här högst osäkra miljön. Så det gäller både för Graphtech, Faurecia, Cascades till exempel, som har en högre skuldsättning än vad vi skulle vilja se, och de har mycket riktigt då antingen gått ut eller gått ner i vikt substantiellt på grund av den, att vi har ett stort fokus på att ta starka balansräkningar i fond. Ja, konstant såklart, men speciellt nu i dessa tider. Så tittar man då på fonden, bara för att summera upp, så är ju då vi tycker att Skagen Fokus är ju en unik fond på det sättet att vi är både value contrarian och har ett fokus på green transition investing, vilket vi kanske inte kan tala om så mycket här, men det är en väldigt intressant och viktig del i vår när vi letar efter bolag där ute. Vi ser att den här recessionsoron är såklart reell, men den är också väldigt välkänd och välanalyserad och inprisad på väldigt många håll i aktiemarknaden. Och det ska man inte komma ihåg, att det finns ljuspunkter där ute där eventuellt ett inflations du går in i miljö där man kan börja skymta toppen av de här rörelserna i CPI och PPI, och därmed att du kanske någon gång i den närmaste tiden får en centralbanksmiljö som är något mindre fientlig mot finansiella marknader. Det skulle naturligtvis hjälpa oerhört. Och inte minst cykliska aktier, inte minst råvaror, där vi har en betydande exponering såklart. Det ser sämre ut för en dollar på den i det scenariot såklart. Och där har vi en betydligt mindre andel än ett världsindex har. Till exempel, vi har ju bara 15% i USA, trots de här nya investeringarna.
och mer där ute där vi tycker värdet finns. Och som David sa här, vi har en väldigt god uppsida till våra prismål, 70% till våra aggregerade pristargets. Och det är en nivå vi inte har sett sedan pandemibotten, så att det är något som också verkligen talar för att det ser intressant ut här på en 2-3 års horisont för fonden.